här på Parken då det blir 4-2 till AIK. Vart tar den här vägen nu? Den här matchen, AIK pressat. Vi ser dem just nu, nummer 45 vid mittcirkeln. Samtidigt som Modesto för det här läget, drog in Modesto! 1-0 AIK! 1-0 AIK, det femte målet för säsongen för... Modesto, han har farten. Baggisen då in i den här ytan bakom ytterback. Där Modesto löper in, bra löpning. Klassavslut skulle jag säga med den här yttersidan. Svårt för Jansson att göra något. Baggisen hamnar på efterkälken. Riktigt, riktigt vackert gjort av Modesto. Bra passning också i djupet. Och ny möjlighet för Ajari då. Ska AIK kunna göra 2-0 här direkt? Ajari dribblar sig fram och det är nära att han kan göra 2-0. Foten tar vägen. Ja, den är bra slagen och det är en fin del av Oskar. Nu ser vi Stratti. Som är det två drömmål senast och så 1-1. Och det är Kristoffer Nyman. Han gjorde mål senast. Det går fort i den här matchen. Hammerstöj missade med det där inspelet. Ruskigt, ruskigt bra inlägg. Och så finns han där i boxen. Nyman, det där är han som bäst på. Stöter in bollen med högerfoten utsidan av den och Nordfeldt chanslös i målet. Men... Och så faller Eid och läget då för Modesto och så missar han det läget. Eid med det långa inkastet. Och Tröstason laddar ju upp! Arnold Tröstason! 7 mål! Jag tar den här bollen. Den wobblar lite grann men den går relativt mitt på honom. Så att det är helt omöjligt inte att hålla den där utanför sig. Men... Är den touch längs vägen eller? Sidan och gestikulerat gjort igen och du ska vara högre upp. Och så kommer det här avslutet istället. Och det är tungt utav Milosevic. Och det är turen då till. Och här kommer Baggesen och kompani. Och så är det biten Hammersö med Stratti. Och jätteräddning av Nordfeldt. Finare. Bort mot Haliti och den studsar. Vart då? Den studsar! Ja, det är ju så nära! Ja, det där är varning. För Bilal Hussein såklart. Just det. Viktor Lind. Är det som skjuter? Bra, ja, mål! Det är en drömfrispark! Och det är Viktor Lind som... Och både bra båge, bra kraft i den där. Hög kvalitet på frisparken. Och där har vi nästa succéspelare i Norrköping den här säsongen. Kan det bli ett inlägg som går mot... Nordfeldt löser det där. Bra gjort av Nordfeldt. Och så blir det tokigt i nästa läge och så blir det bråk. Irritation runt AIK-målvakten. Nere hos Norrköpingsklacken där också. Inlägg mot den bortre ytan. Ska vi se vad som händer. Nordfeldt där och så. Ja, det är en spark där från Eriksson.